Den här lilla figuren har skrämt slag på en hel stad i Argentina. Den ser ut som en liten tomte, har en toppig hatt och den rör sig sydnedåt. Flera har rapporterat att de sett den underliga varelsen i den argentinska provinsen Salta. José Alvarez har också lyckats fånga mysteriet på bild.